aldrig att jag skulle behöva bevittna grymheter. Det här är ett projekt som jag helst vill glömma. Varje gång jag stänger mina ögon så hör jag skriken. Det är någonting som jag får leva med. 1970 var jag en av läkarna som var med på projekt Asagudar för svenska försvaret. Projektet var hemlighetsstämplat. Platsen till bergrum 41 hölls hemlig. Major Gustav var den som hade begärt mig att assistera Dr. Albert Nilsen, som var världsledande inom sin gren. Jag, Albert, Peter och andra doktorer samlades i ett mötesrum där vi gick igenom soldaterna som skulle genomgå projektet. Välkomna till bergrum 41. Jag är major Gustav Nilsson. Ert objekt är att injicera soldater med detta medlet som vi kallar Oden. Och dessa 10 soldater ska nummer 1 ha högsta dosen och nummer 10 ska ha den lägsta. Målet med självaste projektet är att få dem sammansvetsade i svåra situationer. Ni ska observera deras beteende och får inte avbryta förrän jag har gett orden. Vad som än händer så må det hända. Dessa soldater ska bli Sveriges bästa soldater. Soldaterna ska observeras dygnet runt. Jag tilldelades testobjekt 1-3 medan de andra delade på resten. Objektens namn var Henrik Lovlind, Anders Hag och Ove Bengtsson. Efter vi gått igenom alla så går vi ut till testrum som var ett basiskt bygge med sängar, toa, dusch med mera. Soldaterna skulle få 3 mål mat om dagen och doseringen skulle börja med 4 doser per dag per soldat. Övervakningsrummet var likaså labb där vi kunde titta in till dem, men de kunde inte se oss. Soldaterna skulle efter varje injektion göra olika övningar som skulle ges till dem. Därefter var det fri tid och vissa fick övningar som problemlösning och vi skulle studera gruppdynamik. Soldaterna visades in till testrummet medan vi står inne i testrummet. Jag går till mina 3 testobjekt och ger dem varsin dos. Henrik var en ung man som inte gillade sprutan. Alla la sig och vilade och så var det dags att observera. Testdag 1. Det går smidigt de första timmarna. Alla är fokuserade. Det skulle inte ta lång tid tills de gjorde alla övningar utan att någon sa något. Men fokusen var hög. Moralen var hög. De umgicks med varandra. Så var det i ett par dagar. Testdag 4. Soldaterna tappar mer kontroll. Deras umgänge blir mindre. De isolerar sig mer från varandra. Testobjekt 1-3 har det svårt att anpassa sig. De med lägst dos försöker att hålla sig till övningarna. Men de börjar att se att även de har svårigheter. Henrik är en av dem som syns att han lider även om han inte säger något. Samma utveckling sker under 6 dagar till. Testdag 10. De agerar som individer och verkar inte bry sig så mycket om varandra längre. Som de gjorde den första dagen. Nu är alla mer eller mindre för sig själva. Gustav gav en order om att man skulle höja dosen till det dubbla. Så det skulle bli något resultat. Det var protester, men det var lönlöst. Dosen dubblades och vi noterade effekten. Effekten tog inte lång stund förrän den syntes.
Alla var så synkade så att det var skrämmande. Henrik och de 4 andra som hade högst dos började att må dåligt. De började spy och hosta blod. De andra är mer apatiska till dem. Paniken hos testobjekt 1-4 gör att gruppen isolerar sig från dem. De slutar att spy efter en kontroll av Dr. Albert. Moral låg. Testdag 12. Jag ser att deras hud börjar att ändras sakta. Och deras blickar mot varandra är nästan mer djuriska. Men under kontroll. Deras moral är mycket låg. Övningar görs, men inte bra. De är lika synkade och har en viss kontroll över sig själva. Under följande dagar så ändras deras utseende och deras inställning till allt. Det händer att de försöker finna en ledare inom gruppen. Men den håller testobjekt 1 hårt om. Deras hud börjar även bli kletig. De verkar inte bry sig om att byta i sängarna, utan finner sig och lägga sig i kletet. Testdag 17. Soldaternas hy är helt gråaktig och deras ögon börjar bli mer rödaktiga. Testobjekten har slutat äta sedan 3 dagar tillbaka. Det går inte på toaletten eller duschar. Stanken beskrivs som vedervärdig. Deras tal har blivit mer till läten. När vi studerar dem så verkar det som att de ser oss genom rutan då de följer våra rörelser. Deras utveckling på övningar försämras ju fler dagar som går. Testdag 30. De gör inga övningar längre. Under de senaste dagarna har de slutat. De attackerar varandra och gör ofantlig skada mot varandra. Det verkar som att de lyckas regenerera sig själv på något sätt. Det är ett genomslag, men inte så som vi hade blivit informerade att det skulle hända. Det verkar inte längre ha kontroll, förutom när de får order om att lägga sig. Det har blivit mer beroende av injektionerna. Dr. Peter går in för att ge dem en injektion till alla. Alla lägger sig utan att de behöver säga något. Den enda som inte lägger sig är testobjekt 1 som går emot Peter. Gå och lägg dig! Testobjekt tittar på honom. Det som händer går så fort att många av oss tappar andan. Testobjekt 1 smäller sin hand in i Peter som om det var en kniv. Han drar ut den blodiga handen och Peter faller ihop. Peter skriker av smärta. Soldaterna går i samlad trupp mot Peters kropp. De sliter Peters kropp i stycken medan vi skriker av förskräckelse. Testobjekten var nu mer djuriska än mänskliga. Efter de var färdiga gick alla la sig i sängarna igen. Vad är det du har skapat? Viljelösa zombies? Är du helt totalt galen? Nej. Det är evolution. Jag blev förd till mitt rum då Gustav ville att jag skulle lugna ner mig. Dörren låstes bakom mig. Jag ser den hemlighetsstämplade mappen. Jag öppnar den och ser en yngre man som liknar Dr. Albert. Fast att han hade en SS-uniform på sig. Jag läser av det jag förstår, då det mesta står på tyska. Min tyska är ganska rostig sedan skolan. Projekt Ordens öga, även kallat Asagudar, skriven av Dr. Albert Wolfgang. Dag 1. Normal aktivitet. Lydnad hög. Dag 9. Huden börjar bli gråaktig och en hunger för kött har uppkommit.
Lydnad hög. Dag 14. Hungern stiger och de börjar äta på varandra. Lydnad låg. Dag 20. Ingen lydnad alls. Projektet lades ner. Testobjekten förstördes. Dock smet testobjekt 1. Jag ser bilder på en by där folk ligger massakrerade. Lemmar som låg utspridda, både gamla som unga. Och barn. Jag börjar bli illamående. Rapporten fortsätter med att en grupp SS-soldater kommit till byn för att rensa upp. Så har de döda återvänt. Soldaterna tog ner de döda byborna efter att de bränt ner byn och hittade det sista objektet som hade kontroll över det som var döda. Testobjekt 1 återvänder till labb. Kroppen verkar regenerera vid skada. Den som gjorde mest skada på testobjekt 1 var eld. Eld ledde till dess död. Plötsligt hörs flera skott utanför och det skriker. Medan det blir svart för en stund och så tänds en gul lampa som börjar blinka. Det knastrar till i högtalarna. Evakuering! Evakuera bergrum nu! Ta er! Dörren öppnas och utanför står Albert. Jag följer efter honom och ser hur det ligger en massa kroppsdelar i gången. Jag tar upp en revolver som ligger på marken och springer efter Albert. Som springer fort för att vara så gammal. Jag hänger med hela vägen ut tills vi kommer till den öppna ytan där vi först kom in. Där slår major Gustav med ett vapen riktat mot oss. Från en öppning till vänster ser vi soldaterna som var inne i testrummet med en regenererad Dr. Peter som ser likadan ut som de andra soldaterna. Stanna, sa jag. Testobjekten stannar till. Henrik tittar åt mitt håll och pekar på mig. Gustav tittar på mig. Så ni vill ha honom? Det är ett litet pris att betala. Nej, Gustav. Gustav tittar på Albert och skjuter Albert. Albert faller ihop. Som sagt, ett litet pris att betala. Soldater, backa. Det är en order. Testobjekten backar inte. Vad gör ni? Backa, sa jag. Det är en order. Albert reser sig upp. Jag ser hur hans hud börjar bli grå. Att hans ögon börjar bli gulaktiga. Han ger ifrån sig ett ljud som får de andra testobjekten att vända sig åt honom. Soldater, till attack! Jag är er major. Ni lyder mig. De är inte dina att ge order till, major. Albert gör en nickning och soldaterna börjar springa mot Gustav, som skjuter vilt för att kunna överleva. Det tar soldaterna inte många sekunder innan de har rivit isär honom, så att det är mer eller mindre bara köttslamsor kvar. De andra soldaterna ställer sig bakom Albert. Albert vänder sig mot mig. Karl, lämna platsen och se till att ingen kommer in. Jag ska hålla den kvar här, men jag kan inte låta det som finns här leva. Jag låter dig leva. Spring innan jag ändrar mig. Jag springer hela vägen upp till den stora porten. Jag försöker med min nyckel. Den funkar inte. Jag bankar på dörren. Dörren öppnas och jag slänger mig ut och möts av en massa soldater som siktar mot mig. Smäll igen! Smäll igen! Så du inte kommer ut för helvete! Smäll igen porten! Spräng den åt helvete! Vad talar du om? Vad är det där för ljud? Vad fan är det som ska... Stäng!
Medan dörren stängs så skjuter det mot de varelser som kommer. Dörren hinner precis att stänga innan det hörs en massa bankande. Jag svimmar och vaknar upp i en mjuk säng och hör en radio. Välkomna till regionala nyheter i P1. Det har varit en stor brand utanför Rörbäcksnäs. Räddningstjänst är på plats och säger att läget är under kontroll. Polisen uppmanar civila att hålla sig inne. Över 49 år sedan. Jag minns det som igår. Jag är en högrisk enligt Svea rike. Så jag är under ständig övervakning. En grupp från militären som kallar sig för Ulven har varit här och tagit min rapport flera gånger. Undrar än idag vad som hände med Albert. Om det var så att han var det första testobjektet. Och sov nästan inte. Jag är rädd att en kväll höra skriken igen. Dessa skrik som ekar ännu i mitt huvud.